정말 해도 쉿샷 정말 해도 파이팅 해도 쉿샷 파이팅 해도 En, vad domar? Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Kommer du med? Inte. Etablera positionen. Där har du armen. Kom igen Rasmus! In med armarna. Titta på armen. Och ben nu Rasmus! Var kall nu Viktor, in med armarna igen. Ha ryggen. Ja Rasmus! Kämpa Rasmus! Kämpa! Akta ryggen och ha kontroll. Akta benen där. Rätta upp dina ben, dra in dina ben. Ta på dina ben. Så, upp på knäna. Det är helt upp. Upp på knäna. Upp på knäna. Det är för mycket kraft där. Vrid upp. Det är svårt att låsa ut med den låsningen. Där, jag aktar benen. In vänstra armen. Där, jag plattar in vänstra armen. Under armen i facet om du använd behöver pressa ut honom. Du ser att ja, upp på knäna. Känner du att du har en dåre på det? Använd knäna. Kom igen nu. Right. Kom igen. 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 Kom igen.